det bästa med jobbet, det som är absolut roligast, är ju patientkontakten. När man har haft en patient flera månader och man ser att rehabiliteringen har gått framåt och de längtar hem och vi har uppfyllt ett mål att de får återgå till sitt egna boende, då känner jag verkligen att jag gör nytta. Tillsammans gör vi jättemycket. Alltså, vi har engagemang och vi är här för att vi bryr oss om människa och vi vill att alla ska må bra och ska ha det bra i livet. Alltså, vi vill att alla ska ha livskvalitet. Det som gör mig glad på jobbet är väl att ha möjligheten att hjälpa så många varje dag. Att få vara del i ett team som är så pass komplext men ändå fungerar så smidigt.